Lektion 1. Kulinariska läckerheter. Det var otroligt. Jag hade den bästa sushi och ramen i mitt liv. Det låter fantastiskt. Vart gick du för att äta? Jag besökte ett litet ställe i centrum som specialiserat sig på japansk mat. Jag har hört att restaurangen har ett fantastiskt rykte för sina färska ingredienser. Ja, varje tugga var sprängfylld av smak. Jag kunde inte få nog. Jag kan bara föreställa mig. Konsistensen på perfekt kokta nudlar är oslagbar. Absolut. Jag provade till och med några unika rullar som jag aldrig sett förut. Jag älskar att testa nya rätter. Det är alltid spännande att upptäcka nya smaker. Låt oss planera en resa dit tillsammans. Jag vill gärna dela den erfarenheten med dig. Lektion 2. Globaliseringsdebatt. Ett ämne som har diskuterats flitigt på senare tid är globaliseringen. Ja, även om det finns lite konsensus om vad det faktiskt är dess inverkan obestridlig. Exakt. Det påverkar ekonomier, kulturer och till och med miljön. Jag tycker att det är intressant hur olika människor ser på globaliseringen på olika sätt. Ja, vissa ser det som en möjlighet till tillväxt, medan andra ser det som ett hot. Det är viktigt att överväga flera perspektiv för att förstå dess komplexitet. Absolut. Låt oss fortsätta diskutera dessa synpunkter för att få djupare insikter. Jag skulle älska det. Att engagera sig i dessa samtal kan verkligen vidga våra vyer. Ja, det är viktigt att förstå globaliseringens nyanser idag. Lektion 3. Resepreferenser. Ja, jag har övervägt tåget som ett alternativ, men jag föredrar bekvämligheten med en taxi. Det är vettigt. Taxi kan vara mer direkt och spara tid. Exakt. Speciellt när jag har bagage eller när jag har bråttom. Jag håller med. Det kan också vara bekvämare att resa på det sättet. Ja, och jag gillar att bli avsläppt precis vid ingången till min destination. Absolut. Den bekvämligheten är svår att slå. Låt oss planera våra transportalternativ i förväg för resan. Bra idé. Det hjälper oss att undvika stress i sista minuten. Jag är glad att få ut det mesta av vår reseupplevelse. Lektion 4. Shopping Essentials. Och vi kan inte glömma toalettpapper. Det är ett måste. Bra poäng. Det är en av de väsentliga sakerna som du inte inser att du behöver förrän den är borta. Exakt. Något mer du tycker att vi bör lägga till på vår inköpslista? Ja, vi borde definitivt inkludera lite städmaterial också. Det låter smart. Att hålla ordning på allt är viktigt. Absolut. Låt oss också ta lite snacks för veckan. Bra idé. Hälsosamma mellanmål kan hålla oss energiska. Ja, och de är perfekta när vi blir hungriga mellan måltiderna. Jag är glad att vi organiserar vår inköpslista tillsammans. Lektion 5. Cowboytradition. Det var mindre arbete för cowboys, men stora ranker sysselsätter dem fortfarande för att samla boskapen för brandning eller för försäljningen idag. Det är intressant.
Det är otroligt hur vissa traditioner fortfarande är relevanta. Ja, kompetensen hos en cowboy är fortfarande högt värderad inom rankning. Absolut. Deras expertis är avgörande för en effektiv förvaltning av boskap. Jag älskar hur detta yrke har utvecklats men ändå förblivit trogen sina rötter. Ja, det är en fascinerande blandning av historia och moderna metoder. Låt oss utforska mer om cowboys liv och deras roll idag. Jag skulle älska det. Att förstå deras bidrag kan vara ganska upplysande. Jag kan inte vänta med att lära mig mer om denna unika livsstil. Lektion 6. Balanserade måltider. Att äta en balanserad kost innebär att införliva olika livsmedelsgrupper i varje måltid. Jag håller helt med. Det är viktigt för att upprätthålla en god hälsa. Ja, att ha en mängd olika näringsämnen hjälper våra kroppar att fungera korrekt. Absolut. Det håller våra energinivåer uppe under hela dagen. Låt oss se till att planera våra måltider med detta i åtanke. Bra idé. Vi kan inkludera frukt, grönsaker, proteiner och spannmål. Ja, och vi borde försöka experimentera med nya recept också. Jag älskar det. Matlagning kan vara ett roligt sätt att utforska olika smaker. Jag är glad över att skapa läckra, hälsosamma måltider tillsammans. Lektion 7. Musikalisk resa. Lika mycket som jag gör spelade jag mest piano, men jag lärde mig också att spela trummor. Det är imponerande. Det är fantastiskt att du har så olika musikaliska talanger. Ja, att spela olika instrument ger mig en bredare förståelse för musik. Absolut. Varje instrument har sitt unika ljud och känsla. Jag älskar hur att spela trummor ger en annan rytm till min musik. Ja, det måste vara spännande att hålla takten med trummorna. Det är det verkligen. Jag tycker om att jamma med vänner som också spelar andra instrument. Det låter så kul. Att samarbeta musikaliskt kan vara en fantastisk upplevelse. Jag skulle älska att dela några av mina favoritbitar med dig en dag. Lektion 8. Fritidsaktiviteter. Det låter givande. Vad tycker du om att göra på din fritid? Jag älskar att utforska nya hobbyer, speciellt allt som har med konst och kreativitet att göra. Det är underbart. Konst kan vara ett så tillfredsställande sätt att uttrycka sig. Ja, jag tycker att det är otroligt tillfredsställande att skapa något vackert. Jag håller helt med. Det är också ett bra utlopp för stress. Absolut. Jag tycker också om att spendera tid utomhus när jag kan. Naturen har ett sätt att fräscha upp sinnet och själen. Ja, jag känner mig alltid föryngrad efter en vandring eller en promenad i parken. Låt oss planera några utomhusaktiviteter tillsammans snart. Lektion 9. Äventyrliga aktiviteter. Har du gjort några äventyrliga aktiviteter under din semester? Ja, jag vandrade och testade att surfa för första gången. Det låter spännande. Hur var surfupplevelsen? Det var utmanande men otroligt roligt. Att åka på vågorna var en fantastisk känsla. Jag kan bara föreställa mig.
Lyckades du stå upp på styrelsen? Ja, det gjorde jag. Det tog några försök, men när jag väl fick kläm på det var det spännande. Hur är det med vandring? Vart tog du vägen? Jag vandrade i bergen. Utsikten från toppen var hisnande. Det låter som en perfekt blandning av äventyr och natur. Lektion 10. Modeval. Jag skulle älska din feedback om vilka solglasögon som är snyggast. Säker. Jag behöver solglasögon som passar mina sommarkläder. Det är en smart idé. Det är alltid bra att ha mångsidiga tillbehör. Exakt. Jag vill ha något snyggt men också praktiskt för soliga dagar. Låt oss titta på olika stilar. Kanske något klassiskt eller trendigt. Jag lutar åt en klassisk form. Det går aldrig ur stil. Bra val. Klassiska solglasögon kan komplettera vilken look som helst. Ja, och jag vill att de ska vara hållbara för utomhusaktiviteter också. Låt oss hitta det perfekta paret som uppfyller alla dina behov. Lektion 11. Shoppingtillbehör. Det finns en butik i centrum som har ett stort urval av fashionabla tillbehör. Det låter som det perfekta stället att hitta några unika föremål. Ja, de har allt från smycken till handväskor. Jag älskar butiker. De har alltid något speciellt som du inte hittar någon annanstans. Absolut. Låt oss kolla upp det i helgen. Jag kan inte vänta. Jag letar efter ett statement för att lyfta mina outfit. Det är en bra idé. Accessoarer kan verkligen förvandla en look. Ja, och jag älskar att experimentera med olika stilar. Låt oss göra en rolig dag av det och utforska alla alternativ. Lektion 12. Paris exploration. Tja, Paris är ett måste för sina ikoniska landmärken och konstnärliga kultur. Absolut. Eiffeltornet och Louvren står högst upp på min lista. Ja, och glöm inte Montmartres charmiga gator. Jag har hört att utsikten från Sacré-Cœur är hisnande. Det är det verkligen. Dessutom är atmosfären i Paris olik någon annanstans. Jag kan inte vänta med att unna mig lite äkta fransk mat medan vi är där. Ja, att prova croissanter och macarons är ett måste. Jag är glad över att utforska kafferna och njuta av den parisiska atmosfären. Låt oss planera vår resplan för att få ut det mesta av vår tid där. Lektion 13. Marknadsföringsstrategier. Bra idé. Hur är det med riktade annonser? Ja, det har varit effektivt tidigare för att nå vår publik. Riktade annonser kan verkligen hjälpa oss att nå potentiella kunder. Absolut. Vi kan fokusera på demografi som är mest intresserade av våra produkter. Låt oss analysera våra tidigare kampanjer för att se vad som fungerade bäst. Ja, och vi bör överväga nya plattformar för att utöka vår räckvidd. Jag är glad över att bolla kreativa idéer för vår nästa kampanj. Jag också. Tillsammans kan vi komma på något effektfullt. Låt oss arrangera ett möte för att diskutera våra strategier i detalj. Lektion 14.
social media detox. Inga problem. Låt mig veta hur det går. Jag kanske går med dig på en detox på sociala medier. Det låter som en bra idé. Det kan vara uppfriskande att ta en paus. Absolut. Att koppla bort ett tag kan hjälpa till att rensa sinnet. Ja, det låter oss fokusera på verkliga interaktioner och upplevelser. Jag tror att det är viktigt att hitta balans i våra digitala liv. Definitivt. Jag är spänd på att se hur jag mår efter detoxen. Låt oss stötta varandra under denna tid. Det kommer att göra det lättare. Jag håller med. Jag ser fram emot mer meningsfulla stunder. Låt oss hålla varandra ansvariga och dela våra erfarenheter. Lektion 15. Boendepreferenser. Okej. Vill du ha en enkel eller dubbelsäng? En enkelsäng skulle vara bra för mig. Jag gillar att ha mitt eget utrymme. Det är vettigt. En enkelsäng kan vara mysig och bekväm. Ja, det är perfekt för en god natts sömn efter en lång dag av utforskande. Låt oss se till att begära ett rum med fin utsikt också. Det är en bra idé. Att vakna upp till en vacker utsikt är alltid trevligt. Jag ska kolla med hotellet för att se vilka alternativ de har tillgängliga. Tack. Jag uppskattar att du tar hand om detaljerna. Inga problem. Jag är exalterad över vår resa. Lektion 16. Londons landmärken. Många av de mest kända byggnaderna i London ligger i ett litet centralt område. Ja, det är otroligt hur mycket historia är packad i ett så litet utrymme. Området innehåller flera enorma landmärken som lockar miljontals besökare. Jag kan inte vänta med att se Tower of London och Buckingham Palace personligen. Absolut. Varje sida har sin egen unika historia att berätta. Jag älskar hur att gå genom staden kan kännas som att ta ett steg tillbaka i tiden. Ja, arkitekturen och historien är verkligen fängslande. Låt oss se till att ta många bilder medan vi utforskar. Definitivt. Denna resa kommer att fyllas med oförglömliga minnen. Lektion 17. Påsktraditioner. Traditionellt sett har påsken varit en av den kristna trons viktigaste högtider. Ja, den firar Jesu uppståndelse, som är central för kristendomen. Absolut. Många familjer har unika traditioner att iaktta under denna tid. Jag älskar hur det för samman människor för att fira och reflektera. Ja, och de festliga måltiderna och aktiviteterna gör det ännu mer speciellt. Jag njuter av äggjakten och dekorationerna som följer med påsken. Det är en glädjefylld händelse fylld av hopp och förnyelse. Jag kan inte vänta med att se hur vårt samhälle firar i år. Låt oss se till att delta i lokala evenemang och traditioner. Lektion 18. Pussellösning. Efter att ha löst ett pussel är det som ett mentalt träningspass som gör att du känner dig nöjd. Absolut. Det utmanar din hjärna på ett så roligt sätt. Ja, och känslan av prestation efter att ha slutfört ett tufft pussel är otrolig.
Jag älskar hur du håller mitt sinne skarpt samtidigt som det är underhållande. Exakt. Det är ett bra sätt att varva ner efter en lång dag. Låt oss göra det till en vana att regelbundet lägga pussel tillsammans. Jag skulle älska det. Det är alltid roligare med sällskap. Ja, vi kan dela med oss av tips och strategier på vägen. Jag är spänd på att se hur många pussel vi kan ta oss an tillsammans. Lektion 19. Kollektivtrafik. Vi har ett väl anslutet buss- och tunnelbanenät i staden. Det är fantastiskt att höra. Det gör det så mycket lättare att ta sig runt. Ja, de är prisvärda och bekväma för daglig pendling. Jag uppskattar att kollektivtrafiken också kan minska trafikstockningarna. Absolut. Det är ett mer hållbart alternativ för att resa. Jag älskar hur tillgängligt det är för alla, inklusive turister. Ja, det låter människor utforska staden utan krångel med parkering. Jag är glad att använda bussen och tunnelbanan under mitt besök. Låt oss planera våra rutter i förväg för att få ut det mesta av det. Lektion 20. Arbetsplatsetik. Rättvis konkurrens är avgörande på alla arbetsplatser för att alla ska ha en chans att lyckas. Jag håller helt med. Det skapar en hälsosam miljö för de anställda. Ja, och det förhindrar alla känslor av förbittring bland teammedlemmarna. Absolut. Tydlig kommunikation om förväntningar är viktigt. På så sätt vet varje anställd vad de ska göra och vad de inte ska göra. Exakt. Det främjar en känsla av tillit och lagarbete. Låt oss se till att vi främjar dessa värderingar i vår arbetskultur. Jag skulle älska det. Det är viktigt för vår kollektiva framgång. Tillsammans kan vi skapa en stödjande atmosfär för alla. Lektion 21. Förespråkartal. Ikväll i deras namn har jag kommit hit för att tala för dem. Det är mäktigt. Det är viktigt att förespråka för dem som inte kan tala för sig själva. Ja, jag känner ett stort ansvar att öka medvetenheten om deras problem. Absolut. Din röst kan göra stor skillnad i deras liv. Jag vill lyfta fram de utmaningar de står inför och uppmuntra till handling. Det är ett underbart mål. Det är viktigt att inspirera andra att engagera sig. Ja, tillsammans kan vi skapa en rörelse för positiv förändring. Jag är stolt över dig för att du tar detta initiativ. Tack. Låt oss brainstorma hur vi kan sprida detta budskap vidare. Lektion 22. Arbetsdiskussion. Hej. Har du en minut? Jag ville diskutera något med dig. Visst, jag har lite tid på mig. Vad tänker du på? Jag har funderat på vårt kommande projekt och hur vi kan förbättra det. Det låter bra. Jag är alltid öppen för att diskutera nya idéer. Jag tror att vi skulle kunna dra nytta av mer samarbete mellan teamet. Absolut. Att arbeta tillsammans kan öka kreativiteten och produktiviteten. Låt oss schemalägga ett möte för att samla in allas input. Ja, på så sätt kan vi se till att alla känner sig delaktiga och värderade.
Jag är spänd på att se vad vi kan hitta på som ett team. Lektion 23. Lär dig köra bil. Ja, jag studerar vägreglerna nu. Det är spännande att få den kunskapen. Det är fantastiskt. Att lära sig att köra öppnar så många möjligheter. Absolut. Jag kan inte vänta med att känna friheten att ge mig ut på vägen. Ja, och att ha en licens kommer att göra det mycket lättare att resa. Jag ser också fram emot att köra till platser jag aldrig har varit förut. Det låter som ett äventyr. Tränar du regelbundet? Ja, jag försöker sätta mig bakom ratten så ofta jag kan. Det är det bästa sättet att bygga upp självförtroende och förbättra dina färdigheter. Jag uppskattar ditt stöd. Det motiverar mig verkligen. Lektion 24. Restid. Stor. Hur lång tid tror du att det tar att komma till flygplatsen? Det tar vanligtvis cirka 30 minuter, beroende på trafik. Det låter rimligt. Det är bra att planera i förväg för eventuella förseningar. Ja, jag tillåter alltid extra tid för säkerhets skull. Jag tycker att vi bör sikta på att åka en timme tidigare för att vara säkra. Det är en smart idé. Det kommer att ge oss tid att koppla av innan flyget. Exakt. Jag vill undvika bråttom i sista minuten. Jag också. Låt oss se till att vi har allt packat och redo att åka. Jag är exalterad inför vår resa. Det kommer att bli ett stort äventyr. Lektion 25. Positiva interaktioner. Tja, att börja med ett leende och hälsning hjälper till att bryta isen. Det är en bra idé. Ett varmt välkomnande sätter en positiv ton. Absolut. Det får människor att känna sig bekväma och uppskattade. Ja, och det uppmuntrar till öppen kommunikation redan från början. Vad mer kan vi göra för att skapa en vänlig atmosfär? Vi kan ställa öppna frågor för att uppmuntra andra att dela. Det är ett bra förslag. Det inbjuder till djupare samtal. Ja, och vi bör också aktivt lyssna på deras svar. Jag älskar det. Det visar att vi verkligen bryr oss om vad de har att säga. Lektion 26. Betalningsmetoder. I kassan brukar jag använda mitt kreditkort för bättre belöningar. Det är smart. Kreditkort erbjuder ofta cashback eller poäng för köp. Exakt. Det är ett bra sätt att maximera mina utgifter. Jag föredrar dock att använda mitt betalkort för vardagliga utgifter. Det är vettigt. Det hjälper till att hålla utgifterna inom budget. Ja, och det är lättare att hantera utan att samla på sig skulder. Låt oss se till att hålla koll på våra utgifter oavsett metod. Absolut. Budgetering är nyckeln till finansiell stabilitet. Jag är glad att vi diskuterar dessa viktiga ämnen. Lektion 27. Unika souvenirer. Ursäkta mig. Kan du föreslå något speciellt? Vi letar efter en unik souvenir från våra resor. Det är en bra idé. Lokalt hantverk gör ofta de bästa souvenirerna.
Jag håller med. De bär på en bit av platsens kultur och historia. Ja, och handgjorda föremål berättar ofta en historia som massproducerade inte gör det. Låt oss utforska lokala marknader. De brukar ha ett fantastiskt utbud. Absolut. Att träffa lokala hantverkare kan också vara en underbar upplevelse. Jag kan inte vänta med att hitta något vettigt att ta med hem. Låt oss göra vårt sökande efter souvenirer till ett äventyr i sig. Lektion 28. Beach Confidence. Du har rätt. Jag vill känna mig trygg och snygg på stranden. Absolut. Allt handlar om att välja rätt outfit. Vad föreslår du för en strandlok? En snygg baddräkt i kombination med en lätt täckning gör underverk. Det låter bra. Tillbehör kan också göra skillnad. Ja. En bredbrättad hatt och solglasögon är perfekta. Jag älskar den idén. Det ger stil till outfiten. Dessutom skyddar de dig från solen. Dubbel vinst. Exakt. Nu längtar jag till stranden. Lektion 29. Hembeskrivning. Huset är vitmålat. Husets övre del är av rött tegel. Det låter charmigt. Är det en traditionell stil? Ja, den har en klassisk look med en modern touch. Jag älskar den kombinationen. Hur är insidan? Det är mysigt med mycket naturligt ljus och öppna ytor. Perfekt för familjesammankomster. Har du en trädgård? Ja, en liten med färgglada blommor. Det låter härligt. Trädgårdsarbete kan vara så avkopplande. Det är det verkligen. Jag tycker om att spendera tid utomhus. Lektion 30. Väderönskningar. Samma här. Det tömmer all min energi. Låt oss be om svalare dagar. Ja, en skön bris skulle vara uppfriskande. Vilken är din favoritsäsong? Jag älskar hösten. Färgerna är vackra. Hösten är härlig. Jag njuter av de mysiga tröjorna. Exakt. Det är den perfekta tiden för varma drycker. Och njuta av naturens skönhet. Jag kan inte vänta. Jag också. Nu hoppas vi på en snabb förändring. Lektion 31. Balkongdrömmar. Har du testat att kolla upp lägenheter på nätet? Ja, jag hittade några med balkonger och parkeringsplatser. Det låter bra. Hur ser de ut? Man har en vacker utsikt över stadens silhuett. Det måste vara fantastiskt. Är det dyrt? Det är lite dyrt, men värt det för platsen. Jag håller med. En balkong kan verkligen förbättra boendeupplevelsen. Exakt. Tänk dig att dricka kaffe ute på morgonen. Det låter perfekt. Lektion 32. Sekretessfrågor. Jag håller helt med. Det är alarmerande hur vår information lätt kan nås. Absolut.
Jag känner att integritet är ett minne blott. Det får dig att undra hur säkra vi verkligen är online. Rätt. Även enkla saker som att surfa kan spåras. Det är sant att det är viktigt att vara försiktig med vad vi delar. Jag använder olika lösenord för allt nu. Det är ett smart drag. Finns det några appar du rekommenderar? Ja, lösenordshanterare kan vara till stor hjälp. Det borde jag kolla upp. Det låter som en bra lösning. Lektion 33. Perfect Brew. Jag förstår. Hur är det med vattentemperaturen för bryggning? Det är bäst att använda vatten som är runt 195 grader Fahrenheit. Intressant. Gör det verkligen någon skillnad? Absolut. Det tar fram smaken av kaffet. Jag har använt kokande vatten. Kanske är det därför det smakar. Exakt. Lite lägre temperatur kan förbättra smaken. Det måste jag prova nästa gång. Några andra tips. Låt det dra i precis lagom tid också. Bra råd. Jag kan inte vänta med att göra min nästa kopp. Lektion 34. Naturens underverk. Det finns så många sorters ankor i parken. Ja, och sportfiskarna finns det också gott om här. Det är otroligt hur mångsidigt detta ekosystem är. Cirka 80% av skogen består av olika arter. Det är fascinerande. Kommer du hit ofta? Jag försöker. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen. Jag håller med, det är så uppfriskande. Har du sett några sällsynta fåglar? En gång såg jag en häger här. Det var fantastiskt. Det skulle jag gärna se. Naturen har så mycket att erbjuda. Lektion 35. Bedtime Rituals. Det är skönt att slippa skärmar och läsa en bok innan man släcker ljuset. Jag håller helt med. Det hjälper mig att slappna av. Jag har försökt skapa en rutin för bättre sömn. Det är en bra idé. Vad läser du? Mestadels skönlitteratur. Det tar mig till en annan värld. Jag älskar det. Har du någon favoritförfattare? Ja, jag gillar verkligen verk av Haruki Murakami. Han har en så unik stil. Jag kanske läser en av hans böcker. Du borde. Det är en underbar flykt. Lektion 36. Ett snabbt samtal. Ta dig tid med telefonsamtalet. Jag kommer precis här. Tack. Jag uppskattar ditt tålamod. Inga problem. Det är viktigt att hantera dessa saker lugnt. Exakt. Att rusa kan leda till misstag. Jag mår alltid bättre när jag tar mig tid. Ja, det hjälper till att minska stress. Är du upptagen idag? Inte för mycket, bara att hinna med lite läsning. Låter trevligt. Vad läser du? En mysteriroman. Det är ganska gripande.